All right. Sista halva dagen innan semestern. Det var en väldigt speciell vår, tror alla känner. Och nu känner jag att det är verkligen dags med lite ledighet. Så här kommer en liten sommarhälsning till alla. Ha en fantastisk sommar, så ses vi på andra sidan. Men även om kanske våren har varit lite speciell, så har vi haft väldigt kul ihop. Och vi är ju sjukt taggade nu på att få varva ner lite grann inför sommaren. Och så sen drar vi upp farten igen i höst. Men jag kommer jobba någon vecka till. Anna-Karin, du jobbar någon vecka till också. Ja. Så är ni sugna på att snacka, tveka inte på att höra av er. Trevlig sommar.